Hejsan, Tobbe här. Det är den 2 april och vi ska ta en titt på PIAB som jag också fick en fråga om. Det är rätt så intressant att se. Frågorna kommer. Det är lite flock. Jag ska inte säga så. Det var inte så jag menar. Men det är lite så när det har stigit mycket så blir alla, får alla upp ögonen för aktier. Och jag gillar inte, alldeles oavsett om den här kan fortsätta uppåt, så gillar jag inte den här utseendet. Och det vet ni, jag gillar inte det för att det kommer regeln sån här tillbaks. Leta efter aktier som istället inte har lika spända gummiband och inte har samtidigt negativa divergenser. Det kommer rekyl, det är möjligt att den här kan upp till 50 kronor eller till och med högre. Det är naturligtvis stor risk att vi missar en rejäl uppgång här på slutet, men var beredd på att det kan bära av neråt brant. Vi är uppe i en zon, det menar det var många som var precis lika optimistiska här och tyckte wow, och det var så väldigt positivt ut. Men när vi har en hårt spänd, ett hårt spänt gummiband, avståndet ner till 200 dagars glidande medelvärde är stort, och vi är uppe i en zon där vi ofta har sett vändningar, branta vändningar ner. Alltså, jag tycker det är lite dumt att köpa efter paraboliska uppgångar, för det kan och slutar oftast med branta nedställ. Nu är det extremt, jag menar, det är uppe på 100 gummisnodden. Och vi har ett avstånd som är extremt stort ner till 200 dagars glidande medelvärde. Ta hem lite vinst istället och vänta på en rekyl och se att köparna vågar sig tillbaka här nere. Då kan vi tanka, men inte här.